Jag heter Kjell Larsson. Jag jobbar som professor i sjöfartsvetenskap vid Sjöfartshögskolan i Kalmar. Och Sjöfartshögskolan tillhör Linnéuniversitetet. Vilket är ditt forskningsområde? Jag jobbar med sjöfartens miljöeffekter. Hur sjöfarten påverkar havsmiljön och om vad vi kan göra för att minska sjöfartens negativa miljöeffekter. En stor del av den miljöforskning som bedrivs handlar ju om att vi ska förbättra fartygens prestanda. Och det är ju jätteviktigt att vi ska minska emissionerna från enskilda fartyg genom att vi sätter in katalysatorer, vi sätter in skrubbrar, vi förbättrar motorerna så att varje enskilt fartyg släpper ut mindre luftutsläpp. Eller vi har bättre ballastvattenhantering så att vi får mindre utsläpp av främmande organismer. Men vad som är viktigt att tillägga där, det är ju att när vi tittar på konsekvenser av olika emissioner och utsläpp ifrån sjöfarten så måste vi också lägga in den här geografiska och den här tidsmässiga aspekten. För att ett visst utsläpp, till exempel ett visst litet oljeutsläpp i ett område som hyser hundratusentals övervintrande sjöfåglar, ja men det kan döda 50 000 fåglar på en dag, medan samma utsläpp en bit bort inte får några märkbara effekter överhuvudtaget. Så man får inte glömma bort den här tids- och platskomponenten när man pratar om effekter av olika utsläpp. Och mer specifikt så handlar det om hur ska vi ha våra fartygsrutter? Ska vi lägga om dem? Ska vi koncentrera fartygen eller ska vi ha dem mer utspridda så att säga? Och då kommer man ju i konflikter eller man kommer i frågor som rör sjöfartssäkerhet. Vi ska ha säkra rutter både på sommar och vinter när vi har is och när vi har öppet vatten. Men vi ska också undvika att ha intensiv sjöfart där vi har risk för olyckor och som sen kan påverka miljön eller där vi har de här vardagliga utsläppen, de här operationella utsläppen som sker hela tiden, att vi inte har dem i områden som är väldigt känsliga. Så att det är min forskning. Hur ska vi kunna kombinera en effektiv sjöfart med skydd av värdefulla marina miljöer? På skärmen här så syns ju då centrala Östersjön. Vi har Gotland här i mitten och Öland och ett område här söder om som har väldigt stora naturvärden. Och om man då lägger på de skikten som visar var vi har skyddade områden, Natura 2000-områden, så har vi då söder om Gotland Hoburgs bank, vi har norra Midsjöbanken och Salvorev kopparstenarna norr om Gotland. Då har vi ytterligare ett nytt Natura 2000-område som är mycket större här nere söder om Gotland. Och då kommer man ju titta på hur ser sjöfarten ut i det här området. Och då kan vi lägga på belastningen så att säga från sjöfart här. Och då ser vi de här svarta rutorna här som går öster om Gotland, väster om Gotland och så har vi en djupvattenrutt här. Det är den huvudsakliga flödena av fartyg. Så vi kan se här då en konflikt mellan mycket fartyg nära eller till och med genom de här skyddade områdena med höga naturvärden. Sen kan man om man vill fortsätta lägga på och ta bort först den här skiktet när vi har fartyg så lägger vi på illegala oljeutsläpp. Hur ser vi dem? Då ser vi massa röda prickar här och det här då från flera år och då ser vi att det följer i huvudsak de stora fartygsrutterna. Vi kan lägga på fartygen på ett lite annat sätt här då på gråa flöden och då ser vi att de här olika typer av operationella eller illegala oljeutsläpp de följer fartygsrutterna väldigt väl. Så att det har betydelse var vi leder sjöfart. Vi kommer aldrig att kunna helt reducera olika typer av olyckor eller illegala utsläpp och då gäller det att vi har fartygen en bra bit ifrån de känsliga områdena. Vad ser du som nästa steg inom ditt arbete? Ja, vad jag kommer att göra under kommande år här det är ju att i mer detalj titta på Sveriges kustområden och se vart vi kan förvänta oss mer sjöfart och var vi har våra känsliga naturreservat och andra skyddade områden och göra olika typer av riskbedömningar när det gäller vilka tänkbara konflikter kan vi ha om vi nu får mer sjöfart i de här områdena. Och det jobbar jag då delvis med
analyser av AIS-data. Och AIS-data, det är ju signaler som fartygen hela tiden skickar ut. Och det är ju egentligen för det är ju ett navigationshjälpmedel, men det kan vi även använda för att bearbeta historiska data, så att säga. Hur har fartyg gått? Och den typen av analyser gör jag och tillsammans lägger ihop det med vart vi har känsliga områden.